Varmt välkomna ska ni vara till en sändning från Elinförsamlingen i Jakobstad. Vi ska ha samtal om livet med Benjamin och Olivia Sträng. Och vi har ett speciellt tema idag. Jag vill presentera det inledningsvis. Vi ska diskutera unga vuxna och kyrkan. För det finns ju statistik som visar att många unga i åldern 19-29 lämnar kyrkan, skriver ut sig ur den lutherska kyrkan. Många tappar också tron på vägen in i vuxenvärlden. Och vi ska ha ett öppet samtal om de här frågorna. Så välkommen med. Och välkomna ni också. Ja. Tack så mycket. Vi ska först höra lite, vem är ni? Vem är Olivia och Benjamin? Varsågoda. Ja, Benjamin Sträng heter jag, 29, inte alls 29, 30 år. 30 år gammal och bosatt, uppväxt i Vasa, kring Vasa. Och har jobbat som lärare, men framförallt har jag jobbat inom kyrka med ungdomar under många års tid också och gör det fortfarande. Gift med Olivia sen ett tag tillbaks. Olivia Sträng heter jag numera. Jag är född och uppvuxen utanför Umeå, på andra sidan. Västerbotten. Kvarken, Västerbotten, ja. Jag har en kandidat i arkitektur som jag har studerat. Nu har jag lite jobbpraktik här i Jakobstad faktiskt, på ett arkitektkontor. Vad ska jag säga mer? Jag är 26 år. Ja. Mm. Roligt att ha er här idag. Min första fråga, hur kom ni till tro på Jesus? Vi båda är ju uppvuxna i kristna hem. Kan jag börja säga. Jag brukar säga att jag inte riktigt vet när jag kom till tro. Det har funnits väldigt starkt i mig sedan jag var ganska liten. Jag kan minnas att jag bad för saker och hade liksom den här tron på Gud när jag var väldigt ung. Sen så var det några barnläger som jag var på där jag bad frälsningsbön och blev andedöpt och grejer. Fortfarande när jag var ganska ung. Men det är nog verkligen tron har jag fått med mig från barnsben i hemmet främst. Fantastiskt. Det var samma för mig också. Det var en väldigt naturlig del av min familj, min uppväxt, delvis också så här kyrkligt liksom engagemang, men inte så jättemycket heller att vi måste gå till kyrkan och den biten, tror jag, då skulle jag inte sitta här med den här berättelsen, utan väldigt frivilligt, många vänner som, och klasskompisar, några stycken som vi deltog i kyrkans grejer i scoutverksamheten med. Och när jag var 11 år så var jag på ett scoutläger och då tog jag ett beslut att nu vill jag liksom ta emot Jesus i mitt liv. Och det var ju någonting som jag gjorde väldigt självständigt ändå som 11-åring. Det var inte i samtal med mina föräldrar eller något, deras önskemål. Så det var verkligen en naturlig väg framåt. Det var någonting jag längtade efter. Så att från och med den stunden så blev det som någonting mer seriöst i lilla 11-åriga mig. Så i princip har ni nog, ni har båda vuxit upp i en troende familj och har en ganska trygg och naturlig tro. Vi ska komma lite till det, hur er tro har utvecklats under åren. För det är det som dagens samtal handlar om. Mm. Men nu har ni varit gifta snart i 9 månader. Mm. Ja. Ja. Hur har de första 9 månaderna varit då? Det har ju varit väldigt, väldigt bra. Det har varit mycket. Vi hör ju till de som har valt att flytta ihop och börja vårt liv tillsammans när vi gifte oss. Mm. Och det är klart jag sa någon gång under tiden jag förlovade att det skulle vara lättare att inte göra på det sättet. Mm. För att nu kom så mycket på en gång, men jag är också så otroligt tacksam för att det var där det började för oss. Sen samtidigt under ett sånt här år när vi har varit mycket hemma, särskilt i början av hösten och mycket med varann, gjort väldigt lite annat när saker var nedstängt och så här. Vilket har varit en otrolig förmån och fördel. Men tycker jag särskilt för mig en så här ändå prövning, så mycket man möter i sig själv. Och man har inte den tiden bara för sig själv som man kanske tidigare varit van att ha. Så det är ju format att tagit fram positivt och liksom mindre positivt i en själv och som man får möta och jobba med. Så många, många liksom nyttiga stunder och många fantastiska stunder i vardagen tycker jag.
Ja, jag bytte ju land, stad, jobb, flyttade upp med Benjamin. Bytte namn. Väldigt mycket. Allt på en gång. På kort tid. Men det har verkligen gått alltså, bra, tycker jag. Mm. Det är klart att som du säger, man möter saker både främst i sig själv som är jobbigt och utmanande. Men det har varit en väldigt fin tid, tycker jag. Det är fint. Det är fint. Vi ska glida över i en jättestor fråga egentligen som vi inledde med här. Och det är så att det har kommit ut en rapport som finns här i min hand. Här för att stanna. Och den är 36 sidor och handlar om frikyrkoungdomar. Det här tror jag gäller också andra kyrkor, men den här gäller frikyrkoungdomar i Sverige. Och det visar sig att 50% av de som växer upp i ett kristet hem så lämnar tron på väg in i vuxenvärlden. Och det tycker jag är ganska alarmerande. Vad är er första spontana reaktion på det? Min första spontana reaktion är att det finns någon större problematik än de här människorna. Jag tror att människor är del av sammanhang och strukturer och sociala normer och blir på ett sätt resultat av hur kyrkan eller troende agerar, fungerar, vilken typ av sammanhang och gemenskaper som finns. Om man upplever dem då, att de passar ens liv och ens livskedja, eller om de upplever att det inte längre är liksom viktigt och relevant. Så det är min första tanke. Inte att vad sysslar de här människorna med som lämnar kyrka och tro, utan vad beror det på? Alltså vad är grunden? Hur ser rötterna ut? Har man haft rötter i tron, eller har man haft mest ett engagemang och varit delaktig i verksamhet? Eller fått goda vänner? Men att vad finns djupare? Det är min första tanke. Min första tanke är just vikten av familjen. Och i alla fall i Sverige, jag kan mest prata för Sverige, så har det under lång tid familjen fått en mindre och mindre betydelse i hur hela samhället är uppbyggt. Och om jag bara kopplar det till mitt liv, så har min familj varit väldigt viktig för min resa i min tro. Både mina föräldrar men också mina syskon. På vilket sätt har familjen påverkat er allra mest? Vad är det i familjen som gör att tron också växer i det sammanhanget? Jag tror att jag både har, alltså jag är yngst i min familj, så jag har ju väldigt många sådär som har gått före, eller väldigt många, jag har tre syskon och mina föräldrar som verkligen har, ja men som jag har som sett upp till på kanske olika sätt i olika säsonger. Jag kan absolut säga att min syster har haft en stor roll, hon har alltid så här, varit lite, vad säger man, hållit lite koll på mig, så här, hur går det, vad tänker du, vad läser du din bibel, vad tänker du när du läser din bibel, och så här, följt mig lite. Kanske inte alltid. Kanske visa omsorg. Absolut, men också alltså mycket tror jag att jag har sett mina föräldrar, jag har sett hur de har gått med Gud i alla tider. Och hur de har tjänat i församlingen. Och, det är nog mycket exempel som för mig i alla fall. Exemplets makt är ju oerhört stor. Det vet vi. Det går inte att uppfostra barnen och gör som jag säger men inte som jag gör. Det är den här klassiska. Men jag tänker på, forskningen visar ju också att attityderna i hemmet är otroligt viktigt för att ett barn ska utveckla en egen personlig tro. Och där finns det olika sätt, olika människor möter olika attityder i hemmet. Vad kan en förälder göra, tror ni, för sina barn för att de lättast och enklast och mest gärna ska hålla fast vid tron? Jag kan ju bara tänka, jag har några vänner som har barn själv och jag vet själv typ ingenting om den saken. Så
hur mycket man vågar uttala sig. Jag tänkte, men samtidigt, jag vet ju resultatet av vad mina föräldrar en gång gjorde. Mm. Och klart, det ser säkert det ser annorlunda ut idag. Men någonstans så, som du säger också med exemplets makt och den sak, jag tror det har inte förändrats. Jag tror att om det finns en genuin tro, om det finns en sån prioritet i en familj, mm. som det också fanns när jag växte upp. Och det är liksom länge sedan som jag var liten och bodde hos mina föräldrar, men det fanns också ett sätt att förtrösta på Gud genom svårigheter, att mm. lita på Gud i fråga om ekonomiska behov också, saker som bara möter en. Mm. Oväntat kanske så här, så där blev det någonting naturligt. Och att som barn se hur tron har praktiska konsekvenser. Inte att tron gör att vi måste vara i kyrkan klockan 11 på en söndag eller mm. klä oss snyggt eller skärpa till oss. Det för mig har det inte varit sånt heller. Och vissa har haft mer av det och andra kanske ännu mindre. Men att det har varit något frivilligt, det har varit något positivt, det har varit något som har påverkat vårt liv som familj också under de åren. Mm. Och varit attraktivt. Mm. Jag tror det är liksom, det är något jag hoppas också föräldrar idag ser sin möjlighet till att vara den där, vara med och göra tron attraktiv och se sitt ansvar i det. Mm. För att om inte tron är viktig för en ung förälder eller för en ung familj, mm. hur hektiskt den är, jag har all respekt för det. Men att om inte tron har plats någonstans, mm. om man har sina barn kanske i söndagsskola eller i församlingens klubb eller dagklubb, men om inte det är för ens eget liv viktigt, så mm. jag har ju väldigt svårt att tro att det mm. kan bli något på riktigt hållbart. Mm. På lång sikt. Men jag tänker också att man, en förälder kan ju tänka att bara jag för mina barn till ungdomssamlingen eller till mm. söndagsskolan, så ska kyrkan ta hand om den kristna fostran. Mm. Det är väl inte riktigt så enkelt? Nej, verkligen inte. Alltså, jag skulle säga, jag ska återkomma till den, mm. men jag skulle säga frihet inom ramar har nog varit väldigt mycket mina föräldrar, eller vårt hem har varit. Mm. Det har aldrig varit ett tvång eller liksom, mm. Så här ska man göra eller så här ska man leva, så här ska man inte leva i liksom allt. Men det har absolut funnits ramar, mm. att så här, det här godkänner vi inte i vårt hem och det här godkänner vi i vårt hem. Eller liksom, mm. Alltså på söndagar har vi gått till kyrkan. Det är det vi har gjort tillsammans, det är liksom livet vi har levt tillsammans som familj. Men det har ju ändå funnits en liksom, jag vet inte hur jag ska förklara. Men alltså det är som inte som att det har varit ett så här, ja men man har varit på att så här, vi ska till kyrkan, men det är klart att om man inte har hittat sin plats i, eller så här, inte på riktigt trivs i kyrkan, mm. så i alla fall en av mina bröder, han kanske inte var så mycket i kyrkan när han var tonåring. Liksom. Mm. För det är också det som är viktigt, att kyrkan är då en plats där man trivs. Mm. Och det har varit helt viktigt. Alltså för mig var ju kyrkan, när jag var liten, var ju mina vänner. Mm. Och sen så var vi med liksom, i möten och gjorde det där vi gjorde och liksom hängde med på allt möjligt. Men det var att ha vänner där. Mm. Men samtidigt hade mamma och pappa en del i det. Mm. Precis som du sa, mm. att det var inte kyrkan som mm. skulle ta hand om mig. Utan de hade också en del i att så här, kanske bygga på relationer med de familjer där jag hade vänner. Eller, mm. eller ta in liksom... Ja, mm. att också leda oss barn och inte bara till kyrkan som ska göra det. Mm. Ja, det, ibland kan ju frustrationen hos föräldrar bli så stor att man nästan vill skuldbelägga barnen och tvinga dem, eller man vill dem så mycket väl. Mm. Men nu handlar det väl också om att verkligen ge barnen en viss frihet där. Verkligen. Mm. Att verkligen. De upplever att kyrkan förknippas med någonting tvångsmässigt eller någonting kravfyllt. Mm. Som du säger, att kyrkan skulle vara en plats där barnen trivs och ungdomar. Mm. Mm. Vi ska återkomma till det. Men jag tänkte bara fråga, är det någonting som ni har saknat under er uppväxt som inte kyrkan har kunnat ge? Jag var ganska tidigt så här, engagerad i kyrkan. Ja. Började med att jag och mina kompisar ledde en dansgrupp och sen så var vi med barnen och grejerna på söndagar. Och ganska tidigt blev jag någon typ av ledare. Mm. Och
jag tror att det hade varit bra att bli ännu mer uppbackad än vad jag eller vi har varit. Det känns som att vi ofta, jag och mina kyrkvänner har kanske haft de samtalen att så här, vem liksom supportar oss eller vet ja. Jag säger inte att det inte har blivit det, men det kan aldrig bli för mycket. Men det är exakt det där, för mina tankar till samma sak också, att den hela generationstanken och att liksom jag har varit med i en församling med starkt ungdomsarbete, många ungdomar kommer och går, men någonstans behövs det här liksom mammorna och papporna, det är inte kanske biologiska föräldrar, men absolut. Den gruppen som bryr sig, som stannar en orolig tonåring, som sätter sig ner och frågar hur det är och kanske ber för något behov, och den biten, det har funnits, men det skulle absolut ha funnits plats för det ännu mer. Mm. Att ungdomssamlingar inte bara blir samlingar för ungdomar, utan det är något som är gjort för ungdomar, men där finns många fler med. På samma sätt som en söndagsgudstjänst som jag är tacksam för, fått se det många år, liksom, där generationer samlas. Men ofta med ungdomsverksamhet så blir det kanske något att det där köter ju ungdomarna. Också unga ledare kan ta hand om det, vilket är halva sanningen. Unga ledare har liksom ett bra driv och har kanske ett uppdaterat tankesätt, men det kan inte ersätta liksom de här ordentligt vuxna människorna som finns i samma församlingsgemenskap. Så att det skulle jag kanske själva kunna se ännu mer av genom åren, men se det också mer och mer. Men vill verkligen hålla fast vid det för generationer nu och kommande generationer. Den här rapporten visar också att det finns två faktorer som var mest framträdande hos unga vuxna som lämnat tron. Och det var ena var en upplevd förväntan och sen en saknad av meningsfulla samtal. Och där tänker jag betydelsen av att det finns en, som du var inne på här Benjamin, att det finns en koppling till vuxenvärlden. Och då vill jag fråga er, det är också en jättestor och svår fråga, men vad krävs för att en ung människas tro ska verkligen kunna förankras? Om ni tänker på vuxenvärlden, mognad. Alltså övergången från ung till... Ja, till exempel det att en ung människa ska helt enkelt ta klivet in att tron ska börja bli sin egen. Jag tror för det första så behöver vi en vuxenvärld och en församlingsmiljö där man tar de unga och de unga vuxnas frågor på allvar. Inte tänker att ja, men det här, vänta bara, det här landar nog, eller de här frågorna så försvinner nog snart. Eller vad som helst som kan finnas ändå i grund och botten. Dels det, och sen det finns plats i någonstans att ha den typ av relationer eller den typ av kyrktorg eller den typ av forum så att man får ställa sina ärliga frågor. För att de finns, om inte någon i kyrkan, det behöver inte vara från talarstolen, men om inte någon troende kan svara på det eller det ges plats för det. Så då tror jag det blir svårt. Ja, alltså den här, finns det de mötesplatserna idag, upplever ni själva? Mellan äldre och yngre, generationsöverskridande mötesplatser? Jag upplever inte att de finns idag så mycket som de borde finnas i alla fall. Och det som jag redan sa, så tror jag det beror på att man kanske inte från båda hållen förstår behoven. En ung människa sitter med massa frågetecken. Särskilt sådana frågor som kanske har att göra med omgivande kulturen, med samtiden, med nyhetsflöde, med allt som är på gång. Och dels är de vuxna inte kanske helt införstådda i hur mycket frågor faktiskt finns. Och sen är man inte riktigt beredd att heller kanske aldrig förstå. Jag upplever också att den äldre generationen, kanske till och med din generation, inte förstår värdet av att unga människor vill hänga med äldre. Alltså vår generation och generationen som kommer efter oss tycker om att hänga med äldre. Att bli hembjudna på mat eller att liksom vara med. Medan vad jag har förstått i alla fall, kanske den äldre generationen, när de var unga ville de inte veta av sina föräldrar. Det var liksom pinsamt att hänga med mamma och pappa. Eller hänga med äldre människor. Man vill bara hänga med unga människor. Men att det är som ett skifte där. Vad har hänt? Jag vet inte. Ja, men man kanske har mindre äldre i sin omgivning.
Precis, man som ung människa idag. Ensam familj. Och speciellt liksom, som student i en ny stad, du träffar aldrig din släkt, din familj. Eller, liksom, det finns en trygghet i äldre människor som jag tror unga människor både behöver och liksom, längtar efter, bara så de kanske vet om det eller inte. Vi ska ta en liten quiz och kanske som presentera lite hur ni tänker och vem ni är, lite mer ingående, som en break. Olivia först. Snöskoter eller vattenskoter? Snöskoter. Ja, är det så? Jag har aldrig åkt vattenskoter. Okej, okay. Men du har åkt mycket snöskoter. Jag förstår det, i Västerbotten. Nå, Benjamin, motorcykel eller surfingbräda? Det var svår. Ja. Jag har sitt motorcykel med surfingbräda. Kör motorcykel till surfingen. Jag kör på det. Okej. Okay. Det är som både och. Ja. Nå, Olivia, bor du hellre i lägenhet i city eller en röd stuga med vita knutar på landet? En röd stuga med vita knutar på landet. Mm. Benjamin, semester i tält i fjällvärlden eller hotell nära beachen på Mallorca? Mallorca är så tråkigt. Fjällvärlden. Mm. Olivia, läser du hellre en bok eller lyssnar på en podcast? Jag lyssnar hellre på en podcast. Mm. Tyvärr. Skulle vilja vara mer läsare. Ja, det tror jag alla skulle önska sig i dagens läge. Benjamin, digital gudstjänst eller en bra film på bio? Oj. Nej, en bra film på bio. Okay. Gudstjänst trivs jag på plats. Exakt. Tack för det. I den här samma rapporten så står det också så här, och jag fastnar vid det, för det, vi talar om den här smartphone-generationen, de som har vuxit upp med skärmar och sånt, men att de är födda mellan 1996 och 2012. Och de blir ju mindre och mindre religiösa. Alltså färre av dem tror på Gud, färre av dem ber, tror att Bibeln är Guds ord, och färre tror att det finns ett liv efter döden. Att det är en ganska andligt oupplyst generation. Mm. Så när inte till exempel de här broarna finns över generationerna där kunskap kan överföras, är de ganska utelämnade då, tänker jag? Mm. Vad kan kyrkan göra för att bygga broar? Ja, framåt börja tänka på det och förstå att det behövs. Jag tror det är absolut en början. Det handlar inte om att kanske uppdatera precis allt till att bli extremt digitala i allt man gör. Men någonstans förstå att den här generationen du pratar om vill ha svar, de vill ha bra argument. Mm. Och det är ju någonting som jag tror att kristen tro också kan stå för och komma med. Om det finns de som är beredda att göra det. Den här generationen är också väldigt präglad av mycket snabba intryck på ett helt annat sätt än jag också och de som är äldre än mig har varit under sin uppväxt. Så jag tror att dels att vara närvarande där ungdomar finns, alltså sociala medier överallt. Mm. Det är inte en söndagsgudstjänst eller ett ungdomsmöte någon gång i veckan eller månaden, utan bara närvarande där ungdomar finns. Men jag vet inte, jag har inte så mycket mer att säga just nu om det, men den psykiska ohälsan växer och växer. Det tycker jag läser vi dagligen om. Mm. Och det är ofta de unga som är i fokus. Finns det någon koppling, tror ni, mellan det och att de är så, kan säga, föräldralösa eller utelämnade och sitter mest på sina sociala medier och på skärmarna? Har det någon koppling? Jag tänker också att via sociala medier och skärmar så har man en sån otroligt stor omvärld. Mm. Alltså det är inte bara liksom ens gemenskapskrets, ens stad och ens... det tycker jag att jag märker på människor som jag följer på sociala medier. De är så otroligt med på vad som händer i världen. Mm. Och liksom rättvisor liksom, och mänskliga rättigheter. Och det är verkligen på något sätt världens frågor på deras axlar. Mm. Det är klimatet och det är liksom... fattigdom eller utsatthet eller vad som helst. Och det är ju som ändå en ny nivå. Det mötte ju kanske inte vi på det sättet när vi var 16, 17, 14, 13 år.
Sen vet jag inte om det finns kopplingar med det till exakt. Jag tycker att absolut finns det, och det visar forskning också, att det finns koppling mellan ökad psykisk ohälsa och skärmtid och sånt. Inte att skärmen i sig gör det, eller sociala medierna i sig, men det blir ju, det blir ändå, vad ska jag säga, de sociala mönster som byggs upp, eller den ensamhet som kan uppstå då man försvinner bakom en skärm. Så klart att det, det leder till en, till en annan sorts utsatthet och ensamhet och ohälsa. Så, men jag märker ju själv att ungdomar idag, särskilt efter det här året, längtar ju efter att få mötas på riktigt. Alltså sitta ner, äta tillsammans, allt sånt. Och, så vi kan ju inte tro att det är en digital generation som inte behöver det fysiska. Nej, verkligen. Men det är kanske en liten annan utmaning. Jag återvänder igen till rapporten. Och en del ungdomsledare i Sverige då sa så här, att tidigare så konkurrerar man lite med ungdomar med varandra inom olika kyrkor i en stad. Men idag konkurrerar alla med soffan. Mm. Att det är också en ny verklighet. Ja, att de är ganska svåra att få ut. De är kört in i vissa mönster, och det är mycket skärmtid och ganska lite socialt behov. Och det där kan ju ha sina sidor. Mm. Jag kan ju säga att med alla intryck man har, så står man ju vägar allt som man tar del av. Att är det här liksom, man sålla, det är ju så otroligt duktigt att sålla bort. Mm. Så var inte vi när vi fick vår första telefon, tror jag. Nej. Utan då fick man ett sms. Men alltså, duktigt att sålla bort, om man är försiktig vad man ger sig, vad man säger ja till. Mm. Och på det sättet är det ju en fantastisk förmåga som den generationen har idag. Mm. Men de är betydligt mer kritiska och ställer de frågan att ger det här med någonting, eller kommer det ta, kommer det liksom... Mm. Och det är ju bra frågor att ställa, men vi måste kunna tackla det också på ett konstruktivt sätt. Övergångar är allmänt en utmanande sak. Övergångar i åldrarna. Och låt oss säga någonting om det också. Jag tänker en kritisk övergång är ju mellan barn till tonår. Mm. När söndagsskolan är slut och du ska hitta en ny gemenskap. Och sen från tonårstiden in i kanske ungdomsvärlden. Mm. Då är det också, där har också en del fallit av. Men sen det stora tappet visar ju att vi tappar dem mellan ungdomsvärlden in i vuxenvärlden. Mm. Och då, vad gör vi åt de här övergångarna? Hur ska vi kunna täppa igen dem? Så det, 10 000 kronors fråga, Olivia. Ja, exakt. Du får börja. Oj. Nej, det var jättejobbigt att börja på den. Jag kan säga som med de ungdomar som jag möter ganska många ungdomar i mitt jobb och i mitt församlingsengagemang. Och det jag försöker säga till dem och förklara till dem i tonåren, att det här är ju inte ett beslut för dina tonår, eller det här är inte ett beslut för ungdomstiden. Utan hela det här med Gud, att någonstans ställa in sig från början med att tron kan beröra livet som helhet. Mm. För att ofta vi så ser varje generation så här, eller verksamheter i kyrkan, i församlingen. Men att redan från början ha det här, du behöver inte ha allt på klart, du behöver inte kämmas om du har tvivel, du behöver inte springa iväg om någonting möter dig som blir för svårt att tackla själv eller förstå själv. Så jag tror där någonstans att kanske inte måla upp så tydliga klyftor som det faktiskt då kanske i praktiken då är ändå, men att låtsas lite som att inte de finns, och hjälpa människor att är det här, Gud är för livet, kyrkan är för livet. Parallellt som förstås kyrkans kultur och sätt att ta sig an olika generationer och skapa verksamheter behöver också följa med. Men någonstans att ha ett stort tänk från början. Men också att satsa på liksom den personliga tron från början. Alltså så här, men att det kommer ju från barnmötena till, eller vad man nu har för kidsen. Liksom. Jag tänker på, jag har lett ganska mycket unga vuxna och som har kanske flyttat till en ny stad och varit med i samma kyrka som mig. Och också när man då möter en ny kyrka, en ny kultur, så kan man bli väldigt kritisk när man är så här 23 år. Och, nej men alltså bara, eller vilken ålder som helst. Men någonstans så har vi haft många diskussioner kring att så här, kyrkan är inte svaret på min tro. Gillar jag inte lovsången kan jag sjunga andra lovsång hemma, men jag kan ändå gå till kyrkan. Och liksom, tycker jag predikan är för fattig, men då får jag hitta andra ställen där jag kan liksom få mer undervisning eller liksom
vad det jag behöver. Och att på något sätt att leda sig själv tror jag att man kan lära sig från ganska ung ålder egentligen. Mm. Och, ja. Mm. Vilka saker är viktiga för unga vuxna i det avseende att ta sig fram och växa? Ja, om man pratar koppling till kyrkan skulle jag säga en liksom ägandeskap eller delaktighet. Att känna liksom sig behövd, känna att man är med och gör skillnad är väl en jättestor del i vår värld allmänt, men också i kyrkan. Att kyrkan faktiskt jobbar med saker som är viktiga och inte bara liksom få saker att rulla. Mm. Men verkligen också relationer, eller så är det. Nej, jag tänkte säga relationer. Mm. För det är någonstans, alltså det, relationer avslöjar om det är äkta eller inte på något sätt. Alltså finns det relationer, kan man få meningsfulla relationer så visar det på att någonting fungerar. Verkligen. Och jag tror att det är det som all den äktheten och ärligheten och tänker de frågor som en ung vuxen människa har så avspelar det mycket om det finns möjlighet att också odla goda relationer där. Och det visar ju också liksom statistik att har man goda relationer trots oavsett ålder, men när man kommer till tro särskilt eller när man tar tro på allvar i sitt liv och har man vänner i den kontexten så gör man ju den på något sätt resan tillsammans. Ja. Och absolut att man tar det ett personligt ansvar, men också att man har ansvar och hjälper varandra i det. Jag tror det är helt avgörande. Mm. I frågeställningar och i beslut och i livsval. Och. Mm. Verkligen. Mm. Hur viktigt anser ni att unga människor får ett verkligt gudsmöte och får riktigt uppleva Guds kraft och känna att han verkligen är på riktigt. Och är det viktigt? För jag kan tänka att i min värld där jag växte upp så var det otroligt väsentligt att man fick ett personligt möte med Gud som blev på något sätt en milstolpe. Mm. Och jag vet inte, jag tycker kanske man inte betonar det riktigt lika mycket, men vad är eran tanke kring det? För mig, det har varit en väldigt stor del av att där, men i alla fall fram upp till gymnasiet så var man alltid på ungdomskonferenser eller sommargrejer. Och absolut att det har varit väldigt viktigt för mig. Mm. Men det var också viktigt att kunna övergå från att, för det känns som att man alltid hade en sån här, man pikade på konferensen och sen så kände man sig långt bort ifrån Gud och sen så pikade man igen och sen så. Så det har nu också varit viktigt för mig att, eller jag vet inte, kan man säga så? Att kanske det inte bara är liksom där jag sätter min, såhär, då fixar jag det här i sommar när jag är där, då kan jag läsa det här med Gud, utan att läsa det här och nu med Gud. Mm. Jag kan spinna lite vidare på det, för att någonstans, någon typ av Guds möte, jag menar, tror vi på Gud så måste vi tro att vi kan ha någonting med Gud att göra den här och nu. Sen behöver det inte vara ett jätteemotionellt, det behöver inte vara liksom värsta upplevelsen. Och kanske många kommer från ungdomsåldern med starka upplevelser. Mm. Jag har de senaste åren kanske inte haft jättestarka upplevelser alltid nödvändigtvis. Jag tror inte det unga vuxna behöver eller jättestarka upplevelser. Men någon typ av uppenbarelse, när det går upp för en vad liksom det Jesus gjorde på korset, vad det betyder. Och att det, vi satt senast på påsken hade vi några vänner hos oss. Och där man liksom i den här åldern bara tillsammans får fascineras över vad tron har för betydelse. Det är inte det kan man säga som ett starkt gudsmöte, men framförallt liksom att det går upp för en i ens inre och på något sätt ens inre blick. Så jag tror den typen verkligen väsentligt för alla åldrar men också unga vuxna. Mm. Sen kan det se ut på olika sätt. Jo, men jag tänker samtidigt, vi lever i en ganska rationell värld där allt ska kunna förklaras och det finns en väldigt stark tilltro på ett sätt till vetenskap och liksom det som man kan förklara rent mänskligt. Mm. Men jag tänker just andedop, betydelsen av andedopet. Ja, för mig var det ju som att koppla på någonting helt nytt i mitt eget kristna liv. Mm. Hur det började utveckla, jag började växa där jag blev andedöpt. Mm. Och jag kanske efterlyser lite mer av det, att det finns en stark sån här, det finns ett flöde helt enkelt från Gud som berör det. Att man kommer in i det övernaturliga livet. Får jag kommentera? Ja, jag tror inte att ni har några andra avsikter. För jag tror ju att det är på något sätt på ett naturligt sätt
det övernaturliga behöver förklaras på ett naturligt sätt. Ja. För vi har en kritisk, vi har en tänkande, vi har alltså en generation som rationaliserar allt. Mm. Och så här. Men någonstans säga att troslivet och det andliga livet är något annat. Det är inte i första hand vetenskap. Vi pratar om, vi pratar om en Guds relation, vi pratar om vad som sker i hjärta och saker som inte egentligen vetenskapen vill svara på. Och det behöver ju vi utmanas till i vår ålder, vår generation, unga vuxna, att våga möta den biten utan att tänka att nu ska allt betas sönder i minsta nivå. Eller att jag måste förstå exakt vad som sker i ett andedop eller den typen av grejer. Och jag tror där är det handlar mycket om ett kontrollbehov att verkligen liksom hålla tag i själv. Och jag tror tron på Gud handlar inte om att hålla tag i själv. Nej, i allt. Det är väl att släppa. Ja, jag tror. Men är det mera vanligt bland unga vuxna idag att man har kanske svårt liksom ändå att ta till sig att det finns en övernaturlig dimension av tron? Så kan det väl absolut vara. Mm. Jag tror ju hela det här med mediepåtryckningen och hur folk utanför bedömer en eller vad man vet att hela världen, hur hela världen pratar om liksom troende kristna som ofta hängs ut på mindre trevliga sätt, att det blir någonting man kanske har svårt att närma sig, för man vet att det är någonting som så lätt dumförklaras för att folk har fördomar och missuppfattningar. Så jag tror steget kan vara större just därför. Mm. Samtidigt så blir ju liksom alltså bara det inte har med kristendomen att göra, så är det ju väldigt mycket som egentligen är andligt som är mer och mer och mer liksom. Alltså var tredje person snackar ju om olika typer av meditation och att gå in i sig själv. Men var det inte du som sa det här om dagen, så fort det handlar om någon annan än en själv, någon större än en själv, så reagerar man lite liksom. Men jag tror egentligen inte att det kanske det som inte är konkret, det är inte det som människor är liksom rädd för. Mm. Alltså det okonkreta eller det andliga, utan kanske mer ja, men det du säger kanske. Mm. Gud och kristendomen. Mm. Det finns så mycket missuppfattning också kring vad kristendomen eller vad Jesus är. Mm. Så jag tror där, som jag säger, bara att på ett naturligt sätt förklara det övernaturliga. Mm. Och då behövs de här platserna för samtal och så. Mm. Det finns några byggstenar. Också den här rapporten vi har återkommit till och snackat lite kring. Den lyfter fram en del viktiga saker i en ung människas liv som på ett sätt behöver finnas där för att tron ska växa. Mm. Och det ska vi säga någonting om här till sist. Vi ska säga där. Vi var inne på det redan, lite relationer över generationsgränserna. Men det har visat sig att det är en av de absolut mest avgörande frågorna för att en ung människa ska kunna utveckla en personlig egen tro. Och det andra är familjen som hjärta. Det har vi också talat om, betydelsen av den kristna familjen. Mm. Men sen, att vara med och tjäna. Olivia, du nämnde lite om det. Mm. Vill du kommentera det? Varför är det så viktigt att vara med och tjäna? För att när du är med och tjänar så börjar du liksom bli en del av vad som händer. Du är inte bara en besökare eller någon som liksom konsumerar det som kyrkan gör, utan du är också med och skapar. Och det skapar också tillhörighet. Är det helt korrekt att bara fråga unga vuxna människor, skulle du kunna tänka dig göra det här, eller på vilket sätt ska det här ske? Alltså man ska inte vara så nervös. Bara fråga, man kan alltid säga nej liksom. Den personen kan alltid säga nej. Alltså jag tror att vi har mycket lättare att fråga för lite, och så sitter det folk där som bara, ja, men jag har aldrig fått fråga. Att aktivera människor. Ja, absolut. Och våga se liksom det människor kan bli och inte det de bara det de är. Precis. Benjamin, vardag med Jesus är en grundpelare. Att få vardagslivet med Jesus att fungera. Att det inte bara handlar om söndagen. Vad säger du om det? Absolut, jag håller med. Och jag tror att samtidigt är det någonting du kan inte
du tar ansvar för dig själv, men du behöver också andra att göra det med. Att dels ha en partner som delar den uppfattningen om tron är viktig för dig, och ha vänner, en mindre grupp, inte som ersätter den stora gruppen och kyrkan, gemenskapen på söndag eller gudstjänst, men att ha någon att göra vardag med Jesus tillsammans med. Mm. Att du kanske delar av en smågrupp? Men jag tror det, för att alla, jag har många jag pratar med, så säger att de vill verkligen ha det här livet med Jesus i sin vardag. Det är något man vill flytta från bara kyrkan och in i sitt liv verkligen. Och alla, många jag pratar med, så upplever också att det är svårt. Mm. Om flera upplever samma sak är svårt, så då kanske tänker jag att varför inte göra det mer tillsammans. Mm. Mm. Så. Olivia, positiva vänskapsrelationer, det är en grundbult. Jätteviktigt, verkligen. Varför är relationer så viktiga, att det uppstår vänskap? Relationer? Egentligen, det är ganska given fråga, men inom kyrkan särskilt. Jo, men det är väl också just det där att man har, alltså man delar djupet i livet. Man kan dela djupet i livet väldigt nära med andra människor, men såna här grundvärderingar, och kanske också hur man går igenom saker andligt eller vad som helst, som man faktiskt kan dela med människor, vänner som man har i kyrkan. Mm. Och att man bara har roligt tillsammans. Alltså, kyrkan är så mycket mer än bara göra eller besöka. Blir det då, om man har vänner. Mm. En annan grundsten är mentorskap. Mm. Och det är just den här att du går tillsammans med någon som har mer erfarenhet. Benjamin, du har jobbat mycket med mentorskap. Mm. Har det haft positiv effekt i människors tro? Mm. Det är absolut. Och jag tror att det någonstans är någon som har gått några steg före dig. Det behöver inte vara jättemånga steg före, men en liten bit i förväg. Hjälper dig, ställa någon fråga, berätta vad som har fungerat, ber en bön, umgås, äter ett målmat tillsammans, bjuder på en kaffe. Allt det där visar att hej, jag tror att du är värd någonting. Jag tror att det finns någonting i dig som Gud har lagt ner, som är värt att satsa på. Mm. Och genom att jag har gått något steg före, är lite äldre, har varit lite längre i tron eller så här, så tror jag det har en väldigt liksom, det är näring på ett sätt som är helt ovärderligt. Mm. Och därför tror jag också att det inte bara uttalade mentorer, utan alla som har någon slags föräldraroll, fast man inte ens har barn, men bara det att man har någon slags försprång så att säga, kan vara det, kan vara en fader eller moder i sin funktion. Absolut. Man kan vara singel, man kan vara ogift, man kan vara frånskild, man kan vara en studerande, man kan vara som helst. Så många fler än vad som tror skulle kunna vara mentorer. Sen finns några till avgörande höjdpunkter. Och det kan vara då just kan vara ett gudsmöte, det kan vara en upplevelse med Herren, eller att du har varit på en konferens eller varit ute på en missionsresa. Mm. Någonting som sätter spår. Hur har du själv, tycker du? Ja, absolut. Och det där vill man ju ha sina vänner med på då. Mm. Antingen att man besöker, men också att göra. Mm. Alltså många milstolpar tycker jag, det har varit liksom när man som team i kyrkan har skapat den här konferensen. Eller att både se att så här, någonting man gör betyder något för andra. Men också att fara någonstans. På något sätt satsa. Åka till en annan stad, packa sin väska, vara borta några veckor. Absolut. Mm. Ett läger. Ja. Konferensen. Läger, konferens, weekend. Missionsresa. Mm. Skidresa. Det är superbra. Mm. Ja, verkligen. Mm. Skidläger. Det är ju fantastiskt. Mm. Skida på dagen och Jesus på kvällen. Mm. Ja. Sen finns ju andra milstolpar. Är också en av grundstenarna. Och den, Benjamin, passar jag till dig. Jag tänker, det är väl att man firar olika högtider. Att man gör vissa beslut som blir en milstolpe som man kan se tillbaka på. Mm. Det kan vara att man går dopets väg, att man tar del av nattvarden regelbundet. Mm. Vad tror du, att finns det avsaknade av milstolpar i människors liv idag? Mm. Det tror jag det gör, och kanske ännu mer i
liksom inom frikyrkligt håll också, så kanske man tar lite lättare på traditioner eller ett dop eller så här. Och jag skulle önska att det är någonting som firas, det är någonting man jublar över, det är någonting man firar med tårta och hela köret. Men jag tycker också att det börjar i smått. Firar vi en födelsedag, firar vi liksom att du har lyckats, firar vi din examen fast du inte ska ha en fest. Liksom att allt är värt att fira, för att ja, jag tror det skulle Jesus själv ha gjort. Särskilt med de som trodde att de inte var värda att ha en fest. Så jag tror det börjar i smått, men det behöver ju absolut synas i tron och i de här stora händelserna. Frälsningen, dopet, äktenskapet. Fira bröllop. Ja. Varje månad. Ja. Som ni. Vi firar varje månad. Nej. Men man kan ju hitta små tillfällen att åtminstone uppmärksamma. Ja. Sen behöver det inte vara pampigt och maffigt, men alltså, men också för att det är fantastiskt att man lever det liv man lever, eller att man får vara med om det man får vara med om, för det är inte en självklarhet heller. Nej. Men just de här återkommande högtiderna, milstolparna, har en betydelse för folks andliga utveckling. Det tycker jag är ganska spännande. Verkligen. Men om ni nu har människor som tittar på er och lyssnar på er idag, som kämpar alldeles speciellt. Det kan finnas någon förälder som har svårt att få kontakt med sina barn och skulle vilja att barnen skulle välja en annan väg än vad de har valt. Vad vill ni skicka med till en sån förälder? Och jag skulle nästan vilja dela ett kort vittnesbörd. Men en av mina bröder, han upplevde att om inte jag liksom kan göra Jesus fullt ut, då tänker jag inte göra Jesus. Så när han var i typ högstadietiden, då bara slutade han med allt som han med kyrkan göra. Han är äldre än mig och jag är yngre, och jag såg verkligen min mamma, främst kanske hennes kamp i det här. Och det hon gjorde, var det hon kunde göra, det var att be. Och hon kunde be för honom och hon kunde tro, och oj vad mamma och pappa och alla bad liksom att han bara skulle få hitta till Gud. Och det gick många år, det gick massa år, och han var verkligen så här, kanske inte alls så nära Jesus. Men sen hade han hittat sin tjej, de har fått sitt första barn. Och i den tiden i deras liv så fick mamma och pappa be med dem båda till frälsning. Och det var bara, jag vet inte, men bara fortsätt älska dina barn och be för dina barn. För alltså, Gud längtar så sjukt mycket efter dem. Och han kommer liksom söka upp dem. Och det är han som gör verket liksom. Men fortsätt be och tro, kanske. Tack för det vittnesbördet. Det var väldigt uppmuntrande. Verkligen. Benjamin, om det är någon som lyssnar, en ung människa som kanske har hamnar lite snett, är ute och virrar bort sig från faders huset. Vad är din hälsning? Jag tänker ofta på en vers i Romarbrevet där det står att det är Guds godhet som för oss till omvändelse. Jag tror att det går inte att vända sig till Gud om inte vi vet att, och tror att Gud är god. Det står att Gud också belönar den som söker honom. Om vi tror att Gud är den som straffar eller något sånt, så vill vi ju inte ärligt och uppriktigt vända oss till Gud. Så vill jag säga det till den som i så fall tänker så eller ser sig långt från Gud, att det, du är inte långt bort från Gud egentligen. Och försök bara liksom be om att få förstå hans godhet mitt i smutsen, mitt i det jobbiga, mitt i synden eller mitt i smärtan. För att ingen skam eller ingen liksom annan negativ känsla kan föra dig tillbaka till Gud egentligen, utan en förståelse av hans godhet. Men våga också prata, säg till någon som det är. Många tror att en kristen kanske dömer jättehårt, eller jag tror vi ofta själv dömer oss hårdast. Så våga säga som det är, våga skicka ett sms och be att någon ber för dig, eller berätta som det är, säg att du är besviken på kyrkan eller på någon troende eller på Gud. Var ärlig. Det finns hopp alltid framåt. Tack för den. Olivia, tänker du kanske kan be tillsammans med oss här till sist? Ja. Ja, ta med oss och
tacka Herren. Det finns mycket vi kan tacka för. Verkligen. Jag ska be speciellt för den här generationen som växer upp nu, unga vuxna. Mm. Som ni på ett sätt själv representerar. Mm. Så fint. Mm. Låt oss be tillsammans. Mm. Tack Fader. Tack Fader för var och en som har lyssnat på det här samtalet idag. Jag ber Gud att det ska få fortsätta verka i vårt inre, våra hjärtan och våra tankar. Och att dina sanningar ska få uppenbaras för oss var och en. Vi som bär på frågor eller funderingar eller söker svar på om det handlar om andra människor och deras väg med Gud eller vår egen väg med Gud, så ber jag att du Helige Ande ska komma med svar till våra hjärtan, till vårt inre. Tackar dig Jesus för de människor som vi har omkring oss, de som vi får ha att göra med i vårt liv. Jag tackar dig för att vi har möjligheten att sträcka oss ut till människor som behöver dig, som vi vet behöver dig. Mm. Och jag ber Gud för bara ett stort liksom bönämne om framtiden för våra kyrkor. Jag ber att vi ska få se möjligheterna i vad vi som kyrka kan vara i en framtida kyrka. Vad vi kan fylla för plats på ärliga sätt i människors liv. Jag ber Gud att vi ska få bara använda de nycklar som vi har från himlen. Att öppna de dörrar som behöver öppnas och stänga de dörrar som behöver stängas och förändra det som behöver förändras och hålla fast vid det som ska hållas fast vid. Och tackar dig Herre att du har en väg för din kyrka framåt och jag ber att vi ska få gå på den. Tack Jesus. Bara välsigna var och en som har varit med oss här idag. På tydliga sätt den här kommande veckan och framöver. Och besvara deras hjärtas böner och längtan i Jesu namn. Amen. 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 Tack ska ni ha att ni har varit med idag. Vi har fått samtala om stora, stora frågor. Mm. Ja. Som inte är så lätt att ha svar på. Tack, det var roligt. Det var roligt. Mm. Tack att vi var här. Roligt och svårt. Mm.